Klockan är 13.05. Här ska det bli skivor från Vetlanda. Stig Tornehed besöker Lars-Göran Frisk som spelar några av sina 26 000 skivor. I det första inserie om fem program ska Lars-Göran Frisk vid Norra Bollgatan i Vetlanda spela några av sina cirka 26 000 skivor för oss. Och den första skivan den snurrar redan på tallriken. Jag söker en melodi för våren, då solen börjar värma varje natt. Och själv jag börjar önska att ängarna ska grönska och hokus pokus kroge sera vatten sticker upp. När finkarna kvittar ut i snåren och första fjärin fladdrar glatt förbi. Och livet härligt där, för jag har blivit kär, då har jag funnit vårens melodi. Lars-Göran, om man nu har 26 000 skivor i sin högst privata samling och du börjar ett program med Bengt Lindberg. Varför det? Bengt Lindberg tillhör mina stora favoriter och han är väl kanske inte så känd för allmänheten, men han har en väldigt behaglig röst och har gjort många trevliga insjungningar som det är lätt att fastna för. När började du fastna för honom? Det är väl en del år sedan. Han sjöng in en del skivor på 30-talet som jag tyckte om och försökte skaffa. Och sen kom jag så småningom underfund med att han även hade gjort sena insjungningar från slutet på 40-talet och in på 50-talet. Och de var lika trevliga de tyckte jag, och därför så ville jag försöka få honom så komplett som möjligt. Och den här första skivan, Idag jag söker en melodi för våren, det kan ju passa att sjunga även när det är som mest höst. Ja, vi ser väl fram mot våren, alla hoppas jag. Och det är en inspelning från 1950 och det är Kai Gullmer som har gjort musiken och Gus Morris har satt text till den. Sen vill du att vi ska fortsätta inom familjen Lindberg. Ja visst. Bengt Lindberg hade en bror som hette Folke som tyvärr gick bort mycket tidigt. Han blev endast 29 år gammal. Han avled 1935. Han hade då gjort 155 skivtitlar under 6 år. Han var mycket produktiv således. Och han skrev också rätt mycket texter. Han skrev väldigt mycket texter, många under pseudonymen Folke Lin.
Det är därför den här skivan som ligger framför oss heter Folkelin. Och det är en rätt unik sak egentligen. Ja, det är en privat LP-skiva som Bengt Lindberg har sammanställt. Ena sidan upptar 8 överföringar från 78-varvsskivor med Folke Lindberg. Andra sidan nyinsjungningar i stereo med honom själv och hans dotter Birgitta. Skivan finns inte att köpa ute i den allmänna handeln, utan vill man ha tag på den får man väl i så fall vända sig till Bengt personligen. Det var lite mer av, ska vi säga, en privat minnesskiva när den gavs ut. Det var inte meningen alls att den skulle komma ut utanför familjen. När började Folke Lindberg sjunga? Han gjorde sina första insjungningar 1930. Och han var mycket populär under de åren han höll på. Och du har valt, vad för något? Jag har valt en sällsynt skiva med honom som heter Kan du inte texten till refrängen. Den är skriven av Bo Brink och Sverker Rade. Och det är min största favorit bland Folkes insjungningar. Den är inspelad den 8 februari 1933. Och jag hörde där så många klämmig melodi, texten fanns det ingen mening i. När jag i refrängen gärna ville vara med, så sa dirigenten strunt i det. Kan du inte texten till refrängen, så tralla med mig. Fattralla, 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 den ska följa med dig hem i sängen och somna med dig. Fattralla, fattralla, fattralla. Det kan vara svårt ibland att säga rätta orden, men att tala fram dem är det enklaste på jorden. Därför ska ni bara vara rara och så tralla med mig. Fattralla, fattralla, fattralla. Vi har lyssnat till Folke Lindberg i den här, så tror jag nästan att vi kan refrängen. Det hoppas jag. Och här är många refränger i ditt musikrum. När började du egentligen att samla grammofonskivor? Jag kom väl igång lite smått omkring 1957-58. Men mitt intresse för grammofonskivor och att överhuvudtaget lyssna på musik, det sträcker sig mycket längre tillbaka. Jag var visst endast ett par, tre år gammal när jag började med det. Men det är väl en hörsägen? Ja, själv kommer jag ju inte mycket ihåg från den tiden, men man har ju hört sina föräldrar berätta om både det ena och det andra. Men att du började samla det, framförallt 78 du har, var det då när 78 hade så att säga spelat ut sin roll?
Ja visst, det var ju omkring 1957-58 som 78-varsskivorna försvann ur marknaden. Och eftersom de intresserade mig mest så blev det väl att man började samla. Och när man sen då blev bekant med en massa skivsamlare dessutom så ökade intresset ytterligare. Ja, det här för fram till många goda vänner. Ja visst, oh ja. Jag har många bekanta och vänner som är skivsamlare. Träffas ni och lyssnar på varandras skivor eller diskuterar det mest att nu har jag kommit över den? Och... Det förekommer nog så ganska ofta. Men jag tänker på när du började samla. Då var inte 78 i särskilt högt pris. Det var mycket sällsynt att man behövde betala mer än en krona styck. Och i synnerhet inte om man köpte begagnade skivor. Och så småningom så började ju skivaffärerna göra av med sina lager, för de var ju både ömtåliga och tog stor plats. Och de sålde ut dem så billigt som möjligt. Så småningom så krossade faktiskt de flesta affärerna sina skivor på grund av att man var tvungen att betala en viss summa i nöjesskatt, tror jag det var. Och för att slippa ifrån det så var de tvungna att förstöra skivorna helt enkelt. Och de som till äventyrs har haft sina gamla lager kvar, de står idag och säljer in till skivorna för en krona stycket. De har väl ökat ganska mycket kanske. Ja, ska vi nu gå vidare och botanisera i din skivlista som du har sammanställt för det här programmet. Och där kommer in Margareta Kjellberg. Ja, Margareta Kjellberg debuterade omkring 1936 på Grammofon. Och jag kan väl tillägga att hon gjorde en av sina första skivor i duett med Folke Lindberg på en av hans sista skivor. Detta är en inspelning som heter När man är kär. Och hon ackompanjeras av Hellmansö dansorkester. Vad vet du om den? Jag vet inte någonting egentligen, för att orkestern är mycket sällan förekommande på skiva. Är det här en av Margareta Kjellbergs, ska vi säga, tidigare insjungningar? Ja, det är en av hennes allra första insjungningar. Hon gjorde en hel del sådana här slagers på de första skivorna som hon sjöng in. Och den här är väl lite extra speciell för att hon förekommer med så kallad sketsång. Thank you.
Det var Margareta Kjellberg. När det gäller Margareta Kjellberg, du har inte henne komplett. Nej, jag saknar några utav hennes tidiga insjungningar. Och jag har en känsla att det är väldigt mycket inspelning hon har gjort genom åren. Det är en hel del. Hon blev ju så småningom mest känd för att sjunga visor och skillingtryck. Och det kan man väl inte säga annat än att hon lyckas väldigt bra med. När du började samla, hade du någon specialitet från början eller var du allsamlare? I början tog jag nog i stort sett allt jag kom över. Men att efterhand som man får en ganska stor samling så måste man så småningom specialisera sig mer eller mindre. Och i ditt fall var? Ja, främst revyartister och insjungningar med svenska skådespelare. Filmslagers, i synnerhet från 30-talet, är jag mycket intresserad av. Och det är sådant som du kommer att bjuda på i de kommande programmen, misstänker jag. Det blir ganska många sådana, ja. Det låter verkligen fint. Ska vi nu flytta oss över till, ska vi säga revyns värld, eftersom du har många favoriter där? Ja, gärna det. Jag har plockat fram en skiva med Lissy Stein som var stor revyprimadonna i början av 30-talet. Samt hon sjunger duett med Hilmer Borgeling, en av Sveriges mest produktiva grammofonsångare genom åren. Han gjorde betydligt över 1000 grammofoninsjungningar. Och det sjunger en revymelodi som heter För att behaga varann. Den fanns med i Södra Teaterns nyårsrevy 1933 som hette Ett leende år. Och bakom den melodin står? Det gör Fred Winter och Gösta Stevens. Jag kan tillägga att det var Lissy Stein som lanserade melodin i revyn. Men hennes partner var där, Åke Oberg respektive Nils Jakobsson. De alternerade som partner till henne i denna kuplett. Och på skiva fick hon sin tredje i Hilmer Borgeling, För att behaga varann. Ja, inspelningen är gjord cirka december 1932 och det är Willy Roths orkester som ackompanjerar. Det lär ha gjort om ditt talet.
sedan så det. En sådan hustru och man, till vaden kan behaga varann. Lars-Göran, har man nu en samling på sådär 26 000 gramofon skivor, övervägande så kallade stenkakor, så är det ju ingenting man direkt har i en vanlig lägenhet. Och du har varit så klok och förståndig så du har hyrt en källarlokal och inrett den till ett, ska vi säga, musikrum. Ja. Och här har du hyllor runt väggarna och här står skivorna prydligt i mappar. Ja, det här med mappar förresten. När man köpte skivorna så fanns det ju en mapp med. Men man får ju många där det inte finns någon idag. Hur får man tag i sådant? De flesta som jag har jag låtit specialtillverka. Men de är slut sedan ganska lång tid tillbaka. Så nu har jag börjat använda gamla igen. Har du ett speciellt system här? I princip har jag dem i den ordningen som de är köpta. Sedan har jag ju katalogregister. Jag har kort på dels titlar och artister. Och på så sätt så är det ganska lätt att få fram skivorna. Och så har du grammofoner och bandspelare. Vad jag saknar här med tanke på att det här rör sig om så pass många äldre skivor, det är ju egentligen en riktig hederlig trattgrammofon. Jag har väl tänkt många gånger att försöka skaffa en sådan, men där jag bodde innan fick jag inte plats med någon och sedan har det bara inte blivit av att göra några försök i den vägen. Nu är man riktig skivsamlare så ska man ju också göra så kallade diskografier. Man ska göra en förteckning över olika artisters inspelningar. Och är det sådant som du också sysslar med? Jag har sysslat med det ganska mycket och vi är ett flertal skivsamlare som som sammanställer diskografier lite då och då. Själv har jag sammanställt två stycken. Dels över Sara Leander, hennes 78-vals skivor. Samt Edvard Persson. Och det är ganska dryga jobb, misstänker jag. Det har tagit flera år att få ihop dessa. Och uppgifterna, får man dem eller måste man så att säga ha skivan i sin hand? För att få fram alla uppgifter som man vill ha med i en diskografi måste man ha skivan framför sig så att säga. För att det finns inga supplement eller några andra källor där samtliga uppgifter finns med. Nu har vi ju en institution i här landet som samlar skivor och det är Nationalfonoteket. Har ni samarbete, ni skivsamlare, med denna ärvördiga institution? Ja visst. Nationalfonoteket ger ut egna serier av diskografier. Och där gör vi allt vad vi kan för att få fram material till dessa. Och då får man ut väldigt mycket av sin hobby. Ja, det får man. Och får man då samtidigt överblick över alla insjungningar exempelvis som en artist har gjort eller de inspelningar som finns på ett visst skivmärke, så blir det faktiskt roligare att samla. Och att samla en Strolf? Det är ett drygt jobb för att han har gjort fruktansvärt mycket på skiva. Över 800 insjungningar har han gjort. Och du ska nu bjuda på en Ernst Rolf, men du är så generös att du tar med Tutta också. Ja, Tutta tillhör ju mina allra största favoriter. Och hon gjorde tre duetter med Ernst Rolf, varav den första är mycket känd. Det är Gör någonting. Därför har jag valt i detta fallet deras tredje duett som heter Vad gjorde du då? Ja, det kan man fråga sig. Ja, det låter ju nästan som om det vore en fortsättning på den första, men ja. Så är inte fallet. När gjordes den? Den inspelades den 16 juli 1930 och det är Fred Winter och Gösta Stevens som har komponerat och skrivit den, precis som föregående skiva. Ett par pålitliga namn i sådana här sammanhang. Ja, de var mycket flittiga. Vi kan tillägga också att
Orkestern som ackompanjerar artisterna är Hans Bingangs, som var också mycket flitigt förekommande vid denna tid. Hör mig nu, min lilla strålande stjärna, det låter jag så gärna vill säga till dig. Spelat en skiva där Ernst Rolf förekommer, så ligger nära till hans att vi för in Karl Gerhard. Det tycker jag, för att de var ju nästan konkurrenter. Även... Oh ja, de var riktiga konkurrenter stundtals. Ja, men de hade i alla fall en jubileumsrevy ihop. Och det var ju roligt att de kunde samsas den gången i varje fall. Och den här Karl Gerhard, det är en mycket tidig Karl Gerhard. Den här är inspelad i februari 1926. Det är en akustisk inspelning. Men det var samma år som Karl Gerhard, jag tror var den första svenska artist som åkte till Berlin och gjorde en elektrisk inspelning. Ja, men den här är inspelad i Stockholm och den är alltså gjord akustiskt. Den heter Det är bra tycker jag, hipp hurra att det stannar i familjen. Ända sedan nu vaktar
har varit han min sin patriark. I min familj är jag ganska vitt att mitt i det kommit är dryckenskap och tärningar och fäderna missgärningar. Jag får ställa smatt för starka cigarrör och för kvinnor och vin och sång. Men det är bra, tycker jag, det är bra att stanna vid familjen. Vem vet vad som hänt av min far, hade levt bara nyktra dagar. Och om så illa ej kan tänka om den ögen som man en droppe kunnat stänka på någon som ej var värdig sådan det gjorde sig släkt. Något nöt, en som nöt, sådan nöt är mot man till igen. Av loppar, socker, drickor vore böjd en enkel fröjd. Nu lever jag lite som Lottie mitt. Min pappa han var en ivrig darwin. Och det är bra, tycker jag, till bra att du stannar i familjen. Det kunde lätt ha hamnat strax bredvid. Mr. G gör ordig kor på sären, senaste stor. Så lär en outsider med som lån att där på öppna hår. Han hette inte Villerding, ej man inte Villering. När hans majestät och stannat hos killar, då sa Särus societet. Det är bra, tror jag, det är bra att han stannar i familjen. Den glans som vi får, den ska räcka till nästa år. I det fortsätter barnen flocka och försöka att räcka om. Det bockar Jonsson bockar. Vid Anton Fritschel ska bli en legendarisk minnesbrand. När hans maj och flaj äppel majan i vaniljen. Blev glad och var han på receptet med till hustru vid. För Ekman hon passar alla bollarna. Så inte som åker ut till kollarna. Och det är bra tycker jag, det är bra att de stannar i familjen. De kunde lätt ha hamnat strax bredvid. Har du många karriärer i din samling? Jag har ganska många 78-årsskivor med karriärer, men långt, långt ifrån samtliga, för att det han gjorde på 20-talet är oftast ganska sällsynta. Och många av de kupletterna som han sjöng in, sjöng han in dubbelt, det vill säga för två olika skivbolag av någon underlig anledning. Så att samla Carl Gerhard, det är inte det lättaste? Nej, det är det verkligen inte. Dessutom har han gjort cirka 300 insjungningar för grammofon, och det är ju inte så lite. Och en som också var flitig i mikrofonen och i grammofonstudion var Karin Juhl. Ja, hon gjorde nästan exakt lika många insjungningar som Carl Gerhard. Hon gjorde cirka 290 inspelningar. Sina första gjorde hon 1933. Men jag har valt ut en här från den 2 mars 1934. Och det är en av hennes många sjömansvisor. Ja, det är en vals skriven av Kaj Gullmar och Fritz Gustav som heter En ung sjöman från Fiskebäck. Och där figurerar också namnet Sune Valdemir. Ja, han leder orkestern. Den kallas här HMVs specialorkester. Det kan tilläggas också att det här är en sjömansvals som inte är särskilt mycket spelad. Och Karin Juhl nämnde själv i ett program för ganska många år sedan att hon tyckte ganska illa om att alltid samma skivor spelades med henne. Och vid en förfrågan så valde hon gärna den här En ung sjöman från Fiskebäck, för den tyckte hon själv mycket bra om. Och då kan det väl vara roligt att ha med den även i det här sammanhanget. Och jag vet inte om det är någon som har gjort någon diskografi över Sune Valdemir. För det är väl inte heller så lätt med tanke på att han var med så flitigt och ackompanjerade otaligt många sångare och sångerskor. Det var väl nästan omöjligt, tror jag, att göra en förteckning över alla hans inspelningar. Han förekom ju under så många år så att det är nästan omöjligt. Det har du en uppgift.
att sätta igång med Sune Valdemar. Nej, det vågar jag inte på. Då tar vi istället en ung sjöman från Fiskebäck. En ung sjöman från Fiskebäck som trampat har ett kärat däck sen dess han var så stor så att han knappast kunde stå. Han verkar kanske lite tvär och näven ganska garvad är av havsvind, men ett handslag, ja det kan du lita på. En sådan havets son är jag, och sådan vill jag alltid vara. För nu min vän vill jag du ska förstå att mitt liv är en våg och mitt hjärta en kajuta som står öppen för dig. Där finns inte plats för tvänne, där finns bara rum för henne som nu i min famn helst jag vill sluta. Och när jag seglar ifrån är min lilla hjärtevän, jag tar och reglar min hjärtedörr, för jag har på känn att mitt liv är en våg och mitt hjärta en kajuta där det bara finns plats för dig. Om du från mig ej får något brev, så kom det säga att jag skrev ej som jag lovade, men du kan lita på det blir ett brev med kärlek på var rad. När vi gör an i nästa stad, för hem till dig vill alltid mina tankar ta en gir. Och medan du nu väntar på det kärleksbrev som du ska få, minns vad jag svor dig vid Skeppsbrons pir, att mitt liv är en våg och mitt hjärta en kajuta som står öppen för dig. Där finns inte plats för Svenne, där finns bara rum för henne som nu i min famn helst jag vill sluta. Och när jag seglar ifrån dig min lilla hjärtevän, jag tar och reglar min hjärtedörr, för jag har på känn att mitt liv är en våg och mitt hjärta en kajuta där det bara finns plats för dig. Kaj Gullmar hade gjort musiken till en ung sjöman från Fiskebäck, och nu ska hon få sjunga själv. Ja, Kaj Gullmar gjorde ganska många insjungningar under 30- och 40-talet, och på sin allra första skiva sjöng hon bland annat en melodi skriven av Boy Grissel och skådespelaren Kotti Schav som hette Varje äkta man. Och inspelningen är gjord i februari 1931. Så det är alltså hennes skivdebut? Det stämmer, ja. Ja. Men hon har ju ett namn som är i varje fall sedermera mycket välkänt i orkester- och dirigentsammanhang med på den här skivan. Det stämmer, för det är Nils Grevillius orkester, och han ackompanjerade ju exempelvis Jussi Björling väldigt flitigt under lång tid. Och nu kommer Varje äkta man med Kaj Gullmar. En man som förmår riktigt gott, vart hon vänder sig för att gå, får hon göra så. Själv han tirar, men om hon tirar upp på livet,
säger var man ligger är han dyr. Varje äkta man har små idéer när det gäller lilla frun. Om man någon gång hört att hon haft en flör kommer han som en syn. Då får hon nog veta att hon lever både i ord och stränga spel. Varje snedsprång är som man henne lär bara till för varje äkta man. Mannen ska ju vara en liten kvinnas ringa slav. Tänk om vi åt honom vår svåra kärleksplikt nu gav. Varje lite småsak han fördömer får han bara göra själv. Han skulle missa den lilla rara vän som nu tjusar varje äkta man. Tänk om vi åt honom vår stora kärleksplikt nu gav. Varje liten småsak han fördömer får han bara göra själv. Han skulle missa den lilla rara vän som förtjusar varje äkta man. Jag tycker nog att vi ska sticka mellan med en liten talskiva nu, eller vad tycker du själv? Det tycker jag. Och jag har plockat fram en sak här som heter Frågor och svar. Det är väl en ganska ovanlig skiva. Åtminstone sällan spelad i radion skulle jag tro. Den är inspelad cirka december 1929. Och det medverkande är skådespelarna Erik Gustafsson. Han med smörgåsbordet. Ja visst. Sigurd Wallén och Helge Karlsson. Sigurd Wallén minns väl många som skådespelare och regissör, men Helge Karlsson säger inte mig någonting. Nej, jag vet inte mycket om Helge Karlsson heller, men känner till att han har gjort ganska många filmer. Förmodligen mest biroller skulle jag tro. Och när det gäller frågor och svar här så misstänker jag att du blir helt svarslös om jag frågar dig. Vem har gjort texten till det här? Ja, på skivetiketten står inte någonting angivet. Och det är möjligt att ingen vågar framträda. Det är alltså en okänd författare. Och nu lyssnar vi till Erik Gustafsson, Sigurd Wallén och Helge Karlsson i Frågor och svar. Hallå, det är tidningen Hem och husmoster. Avdelning frågar mig om allt. Det är farbror Efraim själv som talar. Det är det verkligen farbror Efraim. Tack för alla goda råd, alla hälsningar i tidningen. Tack snälla lilla läsaren. Vad kan jag stå till tjänst med idag? Jo, så nu är det så att min bror, han fick reda på både hur han skulle laga sin cykel och bli av med sitt hörsprång i förra månaden. Och nu skulle jag också behöva några goda råd, om det finns några kvar. Ja då, kära läsare. Är ni helårsprenumerant så fråga på bara. Jo, jag har en gammal bok som jag fått ärva av min farfar. Brunpärm, 196 sidor. Och så står det något konstigt i den. Och så ligger ett bokmärke i den som är rött. Är bokmärket skrynkligt? Ja. Läs då svar till strykerska i nummer 16. Tack. Jo, och så har jag så röda händer. Finns det något medel? Ta en skål varmt vatten, två delar borax, en del rosenvatten. Hallå? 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 Vad är det? Hallå? Jo, hallå, hallå, ja. Skulle jag ta rosenvatten? Rosenvatten? Nej, ta vischevatten och sätt till lite konjak för säkerhets skull. Ja, men är det bra? Om det är bra, ja. Hjälper inte konjak så är det bara döden. Men blir inte huden fnasslig? Fnasslig? Nej, det blir den inte. Så mycket konjak finns inte. Ja, tack då. Jo, så var det där om råttgiftet som jag frågade om i nummer 11. Ska det läggas på fläsksvålar? Nej, det ska det inte. Det ska läggas på julskinka.
på en lätt rökt julskinka som är plommonstäckad med stekta päron. Och så äter man råttgiftet istället för senap. Ja, men dör råttorna då? Ja, om de blir tillräckligt gamla. Ja, men giftet? Giftet? Giftet, ja, är det första eller andra giftet? Nej, då jag är ungkar, så gott som. Men jag tänkte just fråga en sak angående kärleken. Älskar hon mig då hon står i sybehörsaffär och går ut med en annan? Ja, är det hennes sybehörsaffär? Nej, det är Johanssons. Det är honom som hon går ut med. Ska jag förskjuta henne? Nej, skjut Johansson och ta sybehörsaffär. Ja, men blir man inte häktad då? Jo, visst blir man det. Men har ni en sybehörsaffär så klarar ni både hyskan och haken. Det här var underligt. Jo, men så är det värsta att hon är djupent. Kan det bli framtida men av det? Ja, gift er med henne så kan det bli era framtida ben, va? Nej, men hörni, nu måste ni svara allvarligt. Jo, jag får alltid håll när jag går på en spårvagn. Och det vill inte flytta på sig. Vad göra? Byt hållplatsen. Ska bröstarvingar ärva lika? Ja, om de har mage till det. Och har någon som står bakom ryggen. Konstigt. Jo, säg, om fadern är mörk och stor och vänsterhänt. Och modern är liten och ljus och ljudbild. Vad blir det för barn? Barnhusbarn. Ja, men vad är jag? Kan jag inte få ett förnuftigt ord? Det här är riksdagshuset på Helgeandsholmen. Och här sägs aldrig ett förnuftigt ord. Ja, det där var en glad trio. Och nu över till två hjärtan och en skuta. Det är en duett med Naimi Brise och Elof Ahlö. Och ja, det var ju faktiskt gifta vid detta tillfälle. Så då stämmer titeln ganska bra. Det gör den, ja. Inspelningen är gjord den 19 oktober 1937. Och författarna heter... eller kallar sig för Sunde Silas. I det här programmet så är det tvärsnitt med dina favoriter. Varför just Naimi Brise och Elof Ahlö? Ja, den här är både rolig och underhållande och... Ja, det är det vi ska lyssna nu. Ja. Om den är det. Ja, det blir väldigt bra. Nu var det 14 dagar sedan vi lämnade land. Men än så länge flyter skutan lite grann. Och vi har hela sjön att meta i och krok och spö och mask. Och kysshäktat sminkutierna. Fram i förn puttrar vårat campingkök. Oj, oj, oj. Biff med löv. Oj, oj, oj. Det finns i konserverat skick. Vår servis är vår öronlösa kom. Oj, oj, oj. Tappa nej för denne mari att få. Oj, oj, oj. Fotogen har tagit slut men se vi klarar oss ändå. Men vad pratar du, vad ska jag värma locktång på? Du får ta vågorna vi gungar på. Oj, oj, oj. Och en vågkam, det kan du också få. Oj, oj, oj. Jag är glad att äga skutan, jojo men. Jag tror bestämt du glömmer av betalningen. Här pratar ej om bagateller när det blåser ostlig vind. Och vattnet i båten strömmar in. Oj, du kan ösa med basken om du vill. Oj, oj, oj. Men sitt still. Oj, oj, oj. Så att du inte följer med. Men då kanske jag hittar ankaret. Oj, oj, oj. Som vi la utav på våren 31. Oj, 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 oj. Här ombord vi spelar grammofon till bris och västanfläck. Ja, vi har en väldigt klämmig skiva, men den är spräck. Ja, men lyssna till vårat ankarspel. Oj, oj, oj. Och till vinden som inte blåser fel. Oj, oj, oj. Vår båten gungar utan sjökort och kompass. Ja, det märks nu värdet av ett i en vatt. Här ta det lugnt min lilla älskling, räck nu fram din röda mun. Pass på, vi går rakt upp på ett grund. Oj! Det var visst
inte bara kölen som tog i. Oj, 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 haveri. Oj, oj, oj. Det gör man ej i första tag. Jag är sjöman från topp och ner till tår. Oj, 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 bara därför att du vaggar när du går. Oj, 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 vi har 20 stycken åror. De är bra att ha ibland. Men för roskull tror jag visst du ställde dem kvar på land. Men vi tar oss i land ändå så gott. Oj, oj, oj. För ombord har vi tåg. Men de har gått. Oj, oj, oj. Under andra världskriget, beredskapsåren, så fick vi en rik melodiflora. Och många utav de här melodierna och många inspelningar, de var ju i propagandans tjänst. Det stämmer. Det gjordes många reklamskivor och liknande. Och här har jag plockat fram någonting som går under rubriken Sparobligationsmarsch. Den kallas Fram till första biljonen. Den är väl förhållandevis okänd, för det var ju andra som blev populärare. Ja visst, och den här är skriven av Sten Frykberg och Axel Flodén. Och de gjorde ju två stycken andra beredskapsslagers kan man väl säga, som blev mycket stora, nämligen Bohusbataljon och Kaparen och Löjtisen och Chassen och jag. Och den som sjunger här, det är en artist som var väldigt mycket med på 40-talet, Evert Granholm. Han debuterade redan i början på 30-talet och har gjort massor av insjungningar på skiva. Och han är faktiskt fortfarande verksam. Han skriver texter och medverkar på film. Och när det gäller ackompanjemanget här så finns det också ett namn som var flitigt förekommande. Det är Sven Arefelts orkester som var mycket verksamma på skivmärket Sonora under praktiskt taget hela 40-talet och ja, även tidigare på 30-talet. Vilken ränta, kära vän, köp och spara, bilda, spara lån. Blott en tia kostar den. Tänk en tia blott för sparobligationen. Där ute krigets åskor dåna och folk och länder gå i kvar. Där ute himlen slutat blåna och kvar ett snart blott alltings grav. Men Sverige leva skall som fordon fritt med allt som nu är mitt och ditt. Vår odling, våra skogar, sjöar, berg, ja, allt som nu ger livet färg. Blott en tia kostar den. Blott en tia kostar sparobligationen. Varje cent bör ha minst en. Tills vi hunnit fram till första biljonen. 12,50 det får du igen. Ja, vilken ränta, kära vän. Köp och spara, bilda, spara lån. Blott en tia kostar den. Tänk en tia blott för sparobligationen.
Ni har lyssnat till skivor från Vetlanda. Stig Tornehed besökte Lars-Göran Frisk som spelade några av sina 26 000 skivor. Och det här var ett program från Växjö.